blev så nyfiken, lilla vän. Aha! Det är ni som har druckit upp rödvinet! Det kan du skriva upp och frukosten var charmant. Nu fattas bara dessert. Vad är du dikta? Det är ju schimpansen här. Det är ju fruns far. Det är ju lymman från första kan. Morfar! Jag prasslar aldrig. Och aldrig vid sidan om. Kyss mig. Men jag undrar om ni skulle kunna ta det lite lugnt. Nej, nu ska det bli glädje i landsordet. Han har väl fått reda på att min högsta önskan är att bli morfar. Och när ni nu inte kan uppfylla denna min önskan. Kära svärfar, jag försöker. Jag talar inte med om det. Så talar vi inte mer om det. Men alla smörgåsarna som låg på fatet, vart har de tagit vägen? Uppätna. Vem har ätit dem? De har jag ätit. Allihop! Du sa ju att du inte var hungrig. En macka, farsan.